Helgens race på Chula Dragway regnade tyvärr bort. Det var över 100 ekipage som tillsammans med Diesel Doris hade samlats på Eskilstuna flygplats för att visa upp sig i depå naturligtvis, men framförallt för att köra längs strippen och pressa tider. Diesel Doris, ja, hon fick stanna mestadels inne i sitt tält. Men som ni ser så var det många som ville hälsa på oss Diesel Doris. Men kanske framförallt ville man nog lyssna lite på när hon startades upp och det härliga muller som då blir. Vi har med oss Åke Görlås, teamchef i Teknik Motorsport. Ja, hej, det var Åke Görlås det här med en liten rapport ifrån Chula Dragway. Och tyvärr så har i princip det har regnat in idag. Det är väldigt, väldigt dåligt väder. Men å andra sidan så har vi ju möjlighet att testa bilen, testa, göra olika uppdateringar på tändning och på el. Så de håller på bakom oss här och gör de sista finjusteringarna, för vi hoppas naturligtvis att vädret blir mycket, mycket bättre framåt eftermiddagen, kvällningen här. Så att imorgon tror vi i alla fall att det kan bli någon form av körning. Men du får en liten rapport härifrån. Man börjar bli som Arne Weise, dyker upp här på helgerna och rapporterar efter racen eller i racen. Så knalla in på vår hemsida, kika lite. Ha det så bra, så hörs vi om några veckor igen. Adjö.